Första svenska fallet av det nya coronaviruset har bekräftats vid länssjukhuset i Rehov i Jönköping. Tycker du att det är på grund av coronasmittan? Men du, inte den tiden. Ska vi ha ett sätt att lösa länge? Jösses! Jag vet inte om vi ska plantera den där lådan. Ja, det tycker jag vi gör. Eller vad vi ska. Ska vi byta? Och ha den mindre där. Jag tänkte att Dejan kunde kanske hjälpa till att bära då. Det kan hända. Ska bära ner den? Ja. Kanske ska spara den så vi har något att äta om det blir matranson. Ja, men det kan vi ta det som är här ute. Ja, jag vet. Jag skojar bara. Men det är helt konstigt. Det finns män i städ. Hallå! Hej! Kan jag få låna din man? Absolut. Vi ska flytta den här stora blomlådan. Vi ska sätta den bredvid gräslöken där. Ja, sedan tänkte vi. Så har jag min lilla låda där borta så sätter vi den här så länge. Ja. Jag tror att vi löser ur jorden. Ja, men ställ inga frågor. Jag bara flyttar. Ja. Så kommer det. Oj. Så har vi en liten högtalare här så vi hör grejer. Jag säger till Pernilla att du vill, så kan hon prata med dig och du kan komma när det är färdigt att plantera. Fråga du sa jag, för visst inte om vi skulle plantera här. Jag tror att det var extra glas här om vi ville komma ner. Vad sa du? Champagne. Nej, det känns lite sådär vemodigt. Det kommer nog ett högt uttal idag. Vi har nu fått nästan 15 000 fall rapporterade i Sverige. Trycket på IVA är fortfarande väldigt hårt, så vi måste hålla borta smittan från de äldre. För deras skull, för deras anhöriga skull, men inte minst för sjukvårdens skull. Kanske inte på IVA så ofta, men när de gör det så är det väldigt långa vårdtider. Även om jag har fyllt 77 så känner jag mig ju inte som det. Och när de pratar om då att alla efter 70 ungefär ska hålla sig lugna och inte göra varken det ena eller det andra. Och inte, det är som att det inte är mig de pratar om då, men det är det ju egentligen. Men för jag tycker inte det. Jag är lite oroliga man ju naturligtvis. Det tror jag alla är. Och så dum om man inte är det. Jag hade en vän som dog i fredags i corona. Så... Nej, det är ovisst och jobbigt och... När Patrik dog så kände jag att jag fick... Att det kom närmare liksom. Jag har blivit noggrannare med avstånd och sådär, särskilt på jobbet då. Men de kommer ju att webbsända begravningen så att alla som vill känna sig delaktiga och vara med, de kan ju vara med via webben i alla fall då. Så... Det är väldigt sorgligt. Hallå! Tjena! Åh, tjena! Herregud! Ja, kolla in här du! Jäklar vad du fixar! Nu vill kika in. Du, vad heter det? Grannen ligger sjuk i corona. Vilken granne? Hon som jobbar på det. Nej, inte hon, så. Hon som vi aldrig ser. Ja, hon jobbar så mycket just nu. Carina. Ja. Tror hon att hon har det? Nej, de har blivit konstaterat tydligen. De har tagit prov. Ja. Hon har det. Hon har det. Vi har det nu så kan vara bra att känna till. Ja, hon bor alltså... Nej, vi bor ju ovanför dig. Och hon bor ovanför Lasse. Ja, ja. Men det är på vårat plan i alla fall. Okay. Ja. Därför där rör jag mig inte, men jag går ju till Ingemar och hämtar tidningar varannan fredag. Uh-huh. Och då går man ju loftgången och så. Jaha. Men det var ju inte så bra. Men hon är den enda väl ännu här, va? Som vi vet. Ja, alltså, men hon verkar ju vara dålig då, jag förstår. Men hon jobbar ju inom vården, så det är ju inte konstigt. Nej, och sen det är ju många andra operationer. Ja. Jag läste
läste i tidningen idag att de inte vet hur det blir till hösten. Då finns ju naturligtvis en tanke, men jag kan inte säga att jag är rädd eller att jag på något sätt, utan jag går och handlar 7 på morgonen när gamla tanter ska gå. Kokomero. Om man har corona i skolan eller något sånt och jag blir smittad eller Leo, då kan vi smitta med det. Farmor och farfar, och då måste de åka till sjukhuset och sånt, så det blir inte roligt. Jag är jätteorolig att någonting ska hända farmor och farfar. Och båda har ju underliggande sjukdomar. Och för oss känns det självklart att de ska vara med oss. Händer någonting så vill vi ta hand om dem. De får stanna här länge de vill. Även om gamla ska vara med sina barn. Men vi, som sagt, vi sköter ju det här. Vi gör det här jobbet tillsammans. Man hoppas ju att det inte är sista gången man ser dem. 3, 2. Okej, grazie. Mi sento fortunato perché ci è capitata questa pandemia. Ci saremo rimasti quasi 2 mesi godendoci i nostri nipoti che ci portano così tanta felicità. Grazie, bacca. Oh, bravo. Nu får du komma ut, Pernilla. Hello. Har du blev det någon liten hamster? Förlåt? Blev det någon liten hamster? Ja, vi har fått en liten hamster. Så det var det hände igår. Ja, då får ni någonting att sköta om, för det blir inte ett ansvar. Ja, Saga visar lite mer ansvar. Leo vill bara leka. Ja, det... men han är ju inte så gammal än, så nej, det må vara honom det förlåtet. Ja, det är fint. Du också. Vi ser nu kommer över Pernilla kanske. Vi är ganska nöjda för blixten. För den håller mig ganska trygg. För jag brukar vakna på kvällarna och vara lite rädd och sånt. Och sen då kan jag bara titta på blixten. Nej, titta på den. Men jag lovar, jag håller jätteförsiktigt. Se nu vad som händer när många europeiska länder pratar om att dra ner på restriktionerna. Vad det kommer att betyda under de närmsta veckorna. Man har ju precis börjat, så att det händer så länge. Så har det inte haft någon påverkan på antalet här i Europa. Jag började odla lite hemma i min lägenhet. Så jag tänkte att du hade ju odlat upp i krukor, såg jag. Ja. Ja, jag såg det. Jag har haft lite för mycket tid hemma. Jag har haft lite för mycket tid hemma. Aj, är det så? Du blev hemskickad, hemkarantänarbete. Ja, det är direktivet vi har fått. Ja. Vad kul att det finns en trädgårdsgrupp då. Så det kommer jag då. Det blir ju väldigt tråkigt till slut. Alltså visst, man kan ju måla om i vardagsrummet. Men sen när man är klar med det, vad ska man göra då? Vi vet ju inte hur länge det här kommer hålla på. Men... ja, det saknar väl att träffa folk. Liksom vara ute och se mycket människor i rörelse.
Vi var i Spanien när allt bröt loss där som mest. Och sen när jag kom hem så ringde min arbetsgivare mig och sa att de var tvungna att göra sig av mig. Först in, sist ut grejen. Vilket var lite segt, för jag hade bara jobbat där i 2 månader eller någonting. Så det var lite av en käftsmäll. Men jag försöker se det positiva i det. För jag har varit med i A-kassa i 5 år och aldrig nyttjat det. Min kille jobbar hemifrån och det är, nu det finns det bara ett köksbord att sitta vid. Så att jag kommer nog glida runt lite mer framöver. Lite variation. Jag kommer också själv behöva söka jobb. Sen har vi för sig börjat övningsköra mer och sådär. Så jag ska börja plugga teori nu när jag har tid. Sai che io soffrivo un po' di depressione, io che prendevo anche i farmaci. Qui mi sono rinato con i bambini. Vedi, Saga? Vedi, Saga, vedi? No, io non come ero. Io sei in vattenmelona. Ännu en restaurang i Stockholm tvingas nu stänga efter larm om trängsel. Hittills har det tagits ett 10-tal beslut om stängning av krogar i hela landet. Om de har rätt och alla andra har fel eller om det är tvärtom. Jag hoppas att han har rätt eller något sånt. Ja, det skulle ju vara skönt. Ja. Han mot hela världen. Det är han mot hela världen, ja. Ja, det ser du. Alltså det här kommer ju, 2020 kommer ju liksom bli ihågkommet som året där allting roligt ställdes in. Kväll ska vi köra och slänga 8 sopsäckar tapet på tippen i Högdalen. Och då får jag köra. Jag körde med min mamma tidigare och det var ju jättebra kombo. Hon är inte superpedagogisk. Så att nu ser jag på det enkelt. Så mycket sitter så bra. In Sweden, but lots of people admire the way that you have it in your state. Ja, så där lät alltså i Studio 1 igår. Chefredaktören för brittiska konservativa tidskriften The Spectator, Fraser Nelson, var med och han beskrev då den intensiva...